Shugoto 44 eller 2221 eller 2227. Lisa är en skoaffär. Hon köper in en skomodell direkt från en fabrik för 300 kronor. Försäljningspriset bestämmer hon genom ett påslag på inköpspriset med 60%. Till en kompis säljer Lisa ett par skor med 40% rabatt. Gör Lisa någon ekonomisk vinst på den affären? Ja, ska vi titta? Så om vi har 30%, är 300 kronor då. Multiplicerar vi med förändringsfaktor blir det 1,100 subtraherar addera med 60, så får vi 60%, 160%, eller 1,6. Och samtidigt säljer hon med 40% rabatt, så har vi 60%, eller 0,6. Så har vi 1,6 multiplicerar 0,4. Då får vi 300 multiplicerar med 1,6 multiplicerar med 0,6, inte 0,4, 0,6. 288. Aj, kära nån. Det var fel. Aj, det gick inte. Det var 12 kronor billigare till och med. Det gör hon inte faktiskt, stackarn. Vi kan se hur många procent säljer hon. Hur mycket förlorade hon? Hur många procent förlorade hon? Så har vi 288. Dividera med 300. Så har vi dividera, det var inte 300. 0,96. Det här är förändringsfaktor. Så från 100% subtrahera med 0, det här är 96%. Hoppas jag att ni förstår det redan. 0,96 skrev jag också där. Det ska vara 96. Så får vi 4% billigare. Tyvärr. Så. Och det är inte en bra affär med att sälja med kompisarna. Kanske 30. Ska vi titta? Om det här 1,6 multiplicerar 0,7. Vad skulle det vara? 1,6 multiplicerar med 0,7. Åtminstone 12% har hon inkomst. Precis. Ja. Så det är inte bra att bara sälja. Säger man att man kan räkna faktiskt om det går bra eller inte.